3. Försök hålla ner tempot annars är klockan in. I. Inte motkapen, acceptera det jag gör. Upp. Okej. Bra. Härifrån. Ner i handen. Inte motkapen där. Ner i handen. Och samma hand. Och sen blir det. Tror du på. Det är andning så här. Jag ska andra sina till det. First in, in the snap of the wall. Click. Back. And forward. From the side step, it's too solid. So yeah. Så här kan man. En i halvan och så här. Så. Det är inte att råta man. Spänningen. Inte så. Det går inte. Släpp man. Släpp man. Släpp man. Ja. Press. Så är det. Slappna av. Och då kommer ki istället, va? Det är energi inifrån med dig. Och så, precis som andning. Och hej. Pass vi. Inga muskler som sliter, va? Utan bara slappna av och din andning ska. Och hej. Det är ki, va? Hej. Och hej. Så, precis som här. Man använder det, man slår det, man gör det. Så här. Då finns kraft. Och här är ansiktet, jag förstår det. Gör nästa teknik mot mig. Kom. Jag finns i vägen. Jag känner min rörelse. Och jag har kontroll över det. Så. Det är tekniken. Då finns det inte ansiktet. Jag tar det lite grann. Här. Vandra så. Jag menar inte att du skulle ta vandra. Jag kan alltid stoppa honom då. Det är samma som stopp. Men det är bara att ni så var på andra. Och så praxis här. Här. Det här känner jag. Här kan jag inte göra någonting. Om jag redan. Du är alltid så snälla. Okej, nu vill jag inte säga vad jag vill göra. Mycket mer känsla. Ta honom som attackerar. Attackera mycket. Här ja. Och sen fortsätter tekniken och sen sitter jag. Så låter vi sitta där.
så att han flåsigt på här är det i kroppens färdriktning. Okej, okay. Nu ska vi se, nu gör vi någon skrivit så, här har du så accepterat hälsa från min mage. Den här parten griper så här. Det första, man kan alltid lyckas i loss den. Antingen med muskelkraften. Sen har man. Det är bara att om jag rycker mig loss med muskelkraften. Då känner han det och sen så slår han mig. Känner du det? Alltså, då kommer hans teknik med igång. Jag måste ta mig loss på ett sånt sätt så att han inte kan slå mig, så att han inte kan slå mig. Och då får jag vara mjuk. Vad är det i som kan han stå stadigt? Stå stadigt. Grip hårt. Jättehårt. Så, slappna av. Och ge. Jag ger bort mina händer till honom. Han griper mina händer, då vill han ha dem. Då får han ha dem. Känn efter, försök verkligen slappna av helt och hållet. Ingen kraft alls. Döda nästan. Inte döda, men helt avslappnade. Så. Då finns det riktig energi, va? Då finns det riktig Aikido. Ja, och det kan jag mycket hårdare än det. Och så tar jag bara. Och vi. Hårt. Det är väldigt jobbigt för honom, men det är hemskt avslappnande för mig. För jag sätter till mig att han tycker om sådana där busar. Kom, kom. Okej, vi kan göra det. Vi har slappnat här.